Vi kan inte tro att det är sant. Vi kan inte tro att det är sant. Men vi är hejdlöst imponerade. Vi är hejdlöst imponerade. Du kan ju bara låtsas i alla fall. Jag kommer minnas det här för resten av mitt liv. Ja, men han tog faktiskt min klocka. Ja! Här har vi en och här har vi en. Och här kan jag säga att ja, så jag ska lära mig lite. Varför gör det svårt när man kan göra det?